Hey grabbar! Kolla här! Stay with me! Fuck, jag tappat bort någonting till på japanska. Grabbar, jag ser spegeln of doom. Let's go! Vad fan? Jag har studerat så mycket just nu. Jag har stått en kniv, en sked, tre par skor, en keps, en mobil som jag kastar bakom datorn. Och en tekanna. Och Nils stod en sån, en spegel som är handled. Vem du? Hallå? Ursäkta mig? Får jag... Okej, okay, vad... Okej. Okay. First try, easy. Ägd, så ägd. Jag fick i. Hå? Ni öppnar igen! Va? Ni är inte klara här. Snälla, jag vill hem. Men asså! Brö! Tror det kan vara för mycket vi stal. Yay! Yay! Yay, vi är rätt, yay! Yay! Låt oss gå. Vi borde stjäla mindre. Annars kommer det här hända igen. Det är ju så stor. Det var du som stal Haunted Mirror den här gången faktiskt. Ja, men vad gör du? Tallrik. Vad gör du nu, Emil? Gaffel. Vad händer om jag stänger? Det är frågan, det får du kunna se då. Grabbar ger. Ser ingen. Polly, I'm scared! Boll. Den är boll. Min. Fan. Den är min nu. Nej, den har alltid varit min. Det kan inte vara Emil. Nej. Bull. Han är till bull, han är mer bull. Kristin är bullen för trappan. Jag ser bull studsa. Som en bull. Big money. Det här är priestess. Tur att ingen. Ja, det är bra. Ja, det var bra att du fick den. Okej, okay, grabbar, är redo? Sista? Skoj, ah, okej. Okay. Vart är min bok? The Hermit så är inlåst på sin platt. Vem dog? Nils dog! Nej, inte igen! Han tog inte med något, det är chill. Okej, okay, tog någon en bild på han? Nej. Men... Nej, okej, okay, ska ni typ göra det? Nej, pils först. Okay, alla tar en var så får Emil ta två. Mm. Jag tror bara ni två var så går ni inte ta bilden. Är det någonting igen? Jag tror ni glömde någon. Han lever ju! Vad fan lever du? Va? Vad fan drog ni för? Vad fan, de sa att du dog! Jag gjorde det! Big money. The High Priestess. High Priestess? Jag vet inte vad det gör. Du, jag använder Third Carter en gång. Från döden. Ja. Han var ju inte alls instant i sitt rum, Nils. Okej. Okay. Ta med lite, var han ju? Lite kortare. Nej, han sprang ut. Ge dig. Åh, oh, det är han. Åh, oh, fuck. Oh. Säg det inte. Vi gratis pizzar. Okej, visst det, men här kom Grotom. Gör dem gratis pizza. Vi ser hur mycket extra sås. Gratis pizza. Hallå, gratis pizza. Hej, Nils. Han dog i här. Så, perfekt. Ta det inte vad sån. Ja. Vi börjar vänta.
Det är över fitten ju. Att vi lever ett mirakel. Hej Nils! Jag orkar inte in Nils. Här. Det är då tog med grejer så jag går upp för risken. Eller inte, du får en dö. Hej då, grejer. Grabbar, jag dokumenterar. Boys? Han har inte feber. Jag hittar inget bra. För jag tittar morgs. Men han kom på något då. Okej. Sig om lampan. Vänta lite. Alltså, jag måste göra en script. Vi kommer fucking dö innan han får fram det här. Okej. Så jag är cinematic camera. Vänta lite, jag ska göra så här. Då. Jag ska göra coolt, så bara komma in. Okej. Okay. Hej. Är han död? Tror han död? Hallå? Okay. Ljuset är släckt. Ah, balle. Vi har ingen dörre. Mannen! Jag kommer. Bro, det är den värsta vin jag någonsin. Okej, men du har fucking UV'n va? Vem tog... Nils? Nej, vill du ha... Nej, vänta! Nils? Jag droppar min flash på... Isak, jag betalar för det här. Jag äger vännen. Okej, nu håller käften. Okej. Bro! Mannen, ge dig! Mannen tar 4 av sanity. Finns någon en sanity mindre än... max. Okej, jag har kameran här, Emil. What is up, guys? Today... we are going to be playing Phasmophobia. Yeah. Han pluggar hela den här tiden för att säga we're gonna play some more Phasmophobia. Snubben kommer aldrig bli en YouTuber. Ta, vänta, kolla någon av våra objektiv. Det går att göra här, vet du. Det går att gå in på overview och se. Jag bara... Ghost event. Literally, när jag kollar... Men vad fick du in i den? Du är så katastrofalt inkapabel. Vad vill du mig? Jag pratar att jag har 2 män andas i min nacke. Ah, yes. Karma. Den där såg mycket plattare ut överifrån. Boys, sanity, sanity. Alltså... alltså vi kan sanity. Och sen så repair the witch smudge. Brö. Va? Vart är pillret ni gjorde? Det kan inte skada oss något mer. Jag stampar på det och sen sniffar så hårt jag kan det. Den är min. Den är min nu. Ja, ball. Jag måste veta. Grabbar, vad händer där ute? Är du på mig? Nej, gå bort från mig! Samuel, Samuel, du får gå in ensam. Du har din musik. Ja, det är din. Vad har du skrivit i boken? Välskrivet, den har fucking svartat. Alla fyra. Nej, du skämtar! Vad fuck är oddsen på det där?
sekunden när den går ner, då skriker jag att han ska ut. Nils, ut! Det är inte hand ut! Nils, nej! Han dog. Isak Fiat confirmed. Smusk. Just nu, jag har... Lime-mannen, gå redo. Lime. Vänta lite, Lime. Vad står det? Samuel? Hans mic dog igen. Okej, älskar. Vad står det? Vad står stirrar in i tomma intet? Okej, din tur Nils. Ja, jag väntar på hans svar. För beroende på vad han fick så kan det vara så Discord, glad du hör. Skriv Discord vad det är. Vad fick du, Sampis? Skriv Discord, det är viktigt. Skriv! Snubben. Huh? Jag glömde! The tower. Okej, okay, vad är det? Jag minns inte, jag tror det är The High Priestess, nej The Fool, fan. Fan. Vilken jävel. Nej, vänta, jag... Vilken bitch. Kan du hålla käften? Där är han. Ser du han? Gillar du eld?